Hallå eller, dags för rensa smink med mig, omgång nummer 2. Det här är del 2 utav del 3 och det är en lång rensa smink med mig. Så vi kör igång. Glöm inte bort att tävla, jag tävlar ut jättemycket smink som jag rensar ut idag. Helt nytt och fräsch och det gör ni i del nummer 1. Men nu hoppar vi in i den här lilla busiga videon. Den här jävla lådan hörni. Jag tog en liten paus en stund och var ute med Harley och tänkte på livet. Men nu är det dags för den här jävla lådan. Jag tror jag häller ut allihopa och lägger tillbaka den här istället. Det åkte en tuschklatt i golvet. Den får ligga kvar där, för den kommer jag kvar. Här slänger vi en Lash concealer jag kommer aldrig använda. Jag har så många öppnade utav den här Beauty Blender concealern. För jag fick ett jättekonstigt utskick ett tag och sen så testade jag alla, de hade inte kartong och jag vet inte, ja. De här mörka använder jag aldrig så de får gå. Jag vet inte riktigt vilken färg jag är i de här, båda de här är kalla. Och jag har en varm någonstans tror jag. Men jag vet inte vilken av de här jag är, det är 3.15 och 2+10. Eller 0,10. Så jag behåller nog båda de. Två känns ju okej. Här är en till Touche Clat. Den jag slängde i golvet var Touche Clat med mycket täckning. Bye Bye Under Eye är skitgammal ifrån It Cosmetics alltså. Älskar Ultra Creamy Tarte Shape Tape. Och jag köpte ju också den vanliga Shape Tape igen för att jag ville jämföra färgerna lite. Och så. Jag vill bara säga att båda det här är Light Neutral. Ska bara skaka dem lite, de ser lite, de har ju inte riktigt samma färg. Men jag behåller båda, de är rätt nya. She Glam slänger vi, den här är jättegammal och typ slut ifrån Essence i deras camouflage concealer, skitbra men gammal. Älskar Fentys nya concealer, den är skitbra. Jag slängde iväg den på golvet igen, de här rullar ju. Älskar också Rare Beautys concealer, det här är en helt ny från Beauty Act. Jag använder aldrig den här från Makeup Store längre. Älskar också den här ifrån Charlotte Tilbury, det är Magic Away Liquid Concealer. Lumina kan försvinna trots att jag tycker jättemycket om den. Här har vi lite av samma färger av saker. De här True Match ifrån L'Oreal är jättebra. Men jag kommer nog inte använda de här tror jag så mycket, det är Face Concealers. Älskar också de här ifrån NYX Born to Glow, de här är också snart slut, jag skulle behöva nya sådana. Gloss Gods concealer också jättebra, men jag har lite många sådana. Fentys vanliga concealer tycker jag sådär om, men tillräckligt att jag tycker om det. Jag gör ganska mycket Fenty liksom grejer, så det blir bra. Rebecca Stellas concealer, puss puss, superbra. Jag gillar egentligen verkligen Body Shops concealer, men alltså jag behöver inte tre, jag behåller den allra ljusaste. Och de andra får gå. Här ska vi se vad mer Gloss Gods. Jag behåller en ifrån Gloss Gods och gör mig av med den andra. Huda Beauty, den här är också snart slut men den får vara kvar, 'cause I love it. Här är också det där Better Skin Than Ever grejen ifrån Sephora jag pratade om på foundation-delen. Jag ska behålla den och se och testa den i sommar men jag gillar den inte. En helt ny Stay Naked concealer, jag har faktiskt två stycken, jag har den i vitt och 20NN. Och jag har ju givetvis den här då. Och obviously vet ni att jag tycker om den när jag har backups på det sättet. Kaja concealerna hatade jag ju, med de samma anledning som jag behåller foundationen så kommer jag behålla concealern. Ska vi se. Sen har jag asmånga såna här The Ordinary concealers, de kanske ligger någon annanstans också. Men jag har fler såna här också. Men jag behåller dem nu så ska jag välja färg sen för jag måste swatcha, eller jag orkar inte sitta här och swatcha. Men de här är kanonfulltäckande och lätta att jobba med. Den här var för mörk för mig, samma som foundationen. True Skin från Catrice, älskar Benefit. Den här är trevlig från Makeup Mecca, den här är jättegammal från Isadora. Infinity från Max Factor var ganska nice. Power Fabric från Giorgio Armani också jättebra. Jag hade en till Facefinity här, nu ska vi se. Jag behåller den ljusare av de två. Morphe's concealer slänger vi, den är jättegammal. Jag behåller den där från L'Oreal. De här är också bra, jag har två tror jag.
Det är också en sån här väldigt lätt concealer ifrån Essence. Så den här kostar typ 20 spänn. Sjukt bra. Flex concealern ifrån Milk är bra. Den här är bra. Den gillar jag också från Beauty Act. Älskar Pat McGrath. Gillade inte Lindex så mycket. Den där är alldeles för ljus. Glossiers är också bra. Den här har ju utgått och ersatts med den här. Så den slänger vi. Jag har också Tarte Creaseless. Den får också vara kvar. Jag gillar inte den här så jättemycket för Makeup Mecca. Eller jo, jag gillar den. Men jag föredrar Hydra-shapen från Makeup Mecca. Och jag behöver inte ha båda, känner jag. Men de här får allihopa vara kvar. Makeup Store slänger vi. Miss A slänger vi. Den här från Revolution börjar bli asgammal. Gammal eller dålig eller mörk. Mattifying från Beauty Act kommer jag inte använda. Och där var den creamy då ju. Dollface som var skitnice, den testade jag ju nyligen. Också gammal nu då. Conceal och Definer från Revolution. Älskade den här från Essence. Det är deras sensitive concealer. Oh, den här gillar jag också från Makeup Mecca. Det är deras mineral booster. I like that. Och jag gillar verkligen den här från Essence. Bobbi Brownen är trevlig. UVS Place är väldigt fulltäckande. Skiter i CN. Skiter i Lottie London. Älskar den här från NARS. Så, de här slänger jag. Ja, det var några som åkte ner på golvet också. Och de här får vara kvar. Det är så mycket, det är typ nästan hälften som vi får slänga åt Fandesh. Det här är ju också ett jävla vandrande skämt med puder. Förlåt, men vad fan är det här, Margareta? Jag försöker alltid säga, men ni vet det är för att de är typ inte gamla. Men nu får det fan räcka alltså. Nu får vi köra hardcore. Det får absolut inte vara tre såna här. Kanske två liksom. Fan, let's go. Det här är den nya Revolution Glow. Det här är som vilket jävla puder som helst. Nej, skit i det. Slänger det. Jag gillar det här från Pure jättemycket. Nej, jag använder aldrig det här från Catrice. Älskar det här från Isadora. Det är för 100% vara kvar. Det här RCMA är ju guld värt. Det är alltid bra att ha. Nu ska vi se. Slänger, slänger, slänger. Slänger, gillar verkligen det här från Makeup Mecca. What's cooking, good looking. Det här från Catrice kommer inte, eller Ciate kommer inte heller använda. Och det här fixar jag inte doften på. Det är Airspun, finns inte ens i Sverige. Jag använder aldrig därför, men jag fixar inte doften. Luktar som gammal kärring. Jag gillar verkligen de här ifrån Beauty App, men behöver jag verkligen båda? Det här är nummer, jag tar bort nummer 01 och behåller Translucent bara. Nu ska vi se. Jag kanske kan stoppa i de här på en gång. Så att bordet kommer bli fullt annars. H&M's, nej. Essence, det här är riktigt nice alltså förresten. Det behåller vi då. Miracle Veil från Max Factor, nej. Barry M, det här är nice. Men jag använder aldrig. Jag gör inte det. Body Shops slänger jag. Vichys är skit nice, det behåller vi. Mirakelpudret ifrån Makeup Mecca gillar jag ju också. Lumene slänger vi också då. Ni ser ju här att det är redan fullt här bredvid bakom. Jag tror jag fortsätter den här med löspuder. Face Stockholm, fuck det. Jag har alla tre färger utav Pures puder. Och de håller jag på att testa om vilken färg jag tycker om. Men det är ju alltså Peach, Translucent och Banana. Älskar pudret, så det blir bra. Anastasia är fortfarande min favorit. No matter what they say. Beauty Blenders är ett jättefint lystergivande puder. I like. Och det här är ju då Translucent Loose Powder från Pure. Men då antar jag att det här inte längre kommer att säljas. Eftersom de nu har släppt dem här. Så jag slänger den också då. Nu får, där är Pound Cake från Huda Beauty. Den får vara kvar. Nu får faktiskt Makeup Store dra upp Fandesh. Jag älskar för sig Wonder Powderet. Fan, jag använder dem aldrig, men de är så bra. Peach Perfect, Hourglass. NARS, Upsalit powder ifrån Palina får också vara kvar. Nej, Lush får åka. Glossiers och Make the Make är bra. Nu är jag alltså en liten jävla hoarder. Här är sådana här resestorlekar som jag alltid gillar att ha. Jag kanske ska göra som en liten resestorleks. Jag vet inte, de får vara kvar i alla fall. It Cosmetics, den är också nice. By Terry, Laura Mercier, vad heter det, Glow är bra. Photo Finish Setting Powder från Smashbox är ju härligt alltså. Shiseidos var inte så himla nice alltså. Nej, den får gå. Illa Maskas får också gå. Zoevas får också gå.
Pat McGrath går ingen jävla stans. Det ska gudarna veta. Men alltså kolla puderhögen här bakom mig. I'm very good at this idag. Vi får se. Men nu då så får jag inte fylla de här två mer från den här. Hourglass-paletterna får ju såklart vara kvar. I ain't leaving them. Born This Way-grejen ifrån Too Faced är så jävla nice. Den här ska nog egentligen ligga vid ansiktspaletter, men I will, it will stay. Ska vi se, älskar Charlotte Tilbury's, älskar Isadoras. Oj oj. Älskar den från Clarins, gillade den här verkligen från Filorga. Älskar All Nighter från Urban Decay. Det här är ju perfekt tillsammans med Stay Naked Foundation om man vill att det ska vara vattenfast. Velvet Touch Ultra Cover. Jag behöver inte två av den här. Har jag använt båda? Nu ska jag se. Nej, då ger jag bort den här innan jag rör den. Jag behöver definitivt inte två. Det kan jag ju säga på en gång. Silky Touch. Nu ska vi se. Miss Beauty kan vi ju slänga. Hourglass Infallible Powder Isadoras. Den här har jag utgått. Det här är mitt absoluta favoritpuder, men som ni ser har jag jättemycket puder som jag tycker om. Och den här har utgått, så it can go. Pressade hyaluronic pudret ifrån By Terry var bara okej. Älskade. Okej. Den här får tyvärr gå från Glossgals, hur mycket jag än älskade. Gillar inte gammal som gatan. Och jag är inte den typen av puder längre. Nej, kanske, nej, kommer inte använda. Älskar Kevin och Kwan. Märker ni att jag börjar bli jävla trött i huvudet eller? Jag har beställt mat, men den har inte kommit än. Men jag är så trött, du vet, jag kan inte ha den här mängden smink längre. Älskar Urban Decay's puder, så jävla bra. Alla från Makeup Store får åka nu alltså. Jag behåller Wonder Powderet för att jag har en special place in my heart for that shit. Men inte dem. She Glam får gå. Wet n Wild pudret får också gå. Vi har tömt den! Jag behöver bara lägga de här fint, men alltså kolla de här. Ni ska få se, jag ska lägga de här i så att ni får se hur många puder som det är. Det är alltså det som vi rensar ut, hörni. Det kan jag så här, så ni ser. Det här är alltså det vi rensar ut. I don't need this. Nobody needs this. This is more powder than you could ever use. Alltså det här är ett livsförbrukning av puder om du är tväroljig liksom. Let it go. Nu gör jag i ordning de här två backarna som vi faktiskt ska ha kvar då. Väl ändå rimligt, och då ska jag lägga den här Born This Way i ansikts, den får ligga kvar här nu så länge bara, men jag ska lägga den i ansiktspaletter. Nu kommer min mat, sen fortsätter vi. Låt oss fortsätta med highlighters. Det här brukar vara en av mina svåraste kategorier, men förra gången då var jag fucking cutthroat på highlighters. Jag tror att jag halverade min kollektion förra gången. Och nu är det fan dags igen. Jag är så jävla trött på den här galenskapen. Här är två stycken. Colourpop Barbie och Huda Beauty, senaste highlighterpalett. Kommer jag 100% att ha kvar. Inga konstigheter. Samma sak med Rare Beauties flytande highlighter. Så bra. Samma sak med de här ansiktspaletterna. De ligger i highlighter för min ansiktspalettlåda är full. Inte efter idag. Sjukt fina. Kommer absolut att ha kvar. Men de ska till ansikts... palettslådan. Highlighter från Kaja, älskar. Rebecca Stellas var jättetrevlig också. Den här använder jag aldrig längre. Nu får du åka, lilla Marc Jacobs och Fanders. Åh, highlighterpaletten från Dior är så vansinnigt fin. I will keep you. Nu ska vi se. Mary Luminizer, alltså du har gjort ditt nu älskling. Hejdå. Infinity highlighten från Linda Hallberg Cosmetics, jättefin. Ofra får ju vara kvar såklart, det är ju några av mina favoriter. Fenty får också vara kvar, jag gillar den här mest som heter Kilowatt Highlighter i Freestyle. Eller? Nej, Kilowatt i Lightning Crystal och Fire... är det den andra som heter det? Vad fan? Jo, de heter Freestyle Highlighter, okej.
Men de här är i alla fall skitfina. Anastasia, Annabelle, de här är också fina. By Terry Glow Stick, nej. Åh, den här från Makeup Forever är egentligen ett ögonpigment, men den är helt vansinnigt fin. Cookie Highlighter från Benefit är, nu kan jag inte gå i här med naglarna. Det är den sjukaste highlighten på denna jord. Den är så vansinnigt fin. Ah, oh, I love you bitch. Buxom. Natasha Denona. Mini Bare Minerals. I don't need you, I'm sorry. Iconic London Illuminator. Alltså jag använder aldrig den här. Den är jättefin alltså. Jag älskar att jag inte har swatchat någonting i hela den här videon. Nu kommer jag till highlighter, då är det Festmania. Men alltså, jag vet inte. Jag kan inte behålla alla de här. Glossier. Den här High Beam kan jag plocka bort ifrån Benefit. De här är så jävla bra. Jag vill ha dem kvar. Highlighter sticket ifrån Teknik rensar jag bort. Den här från Naked var ju fint. NARS använder jag aldrig. Den är jättefin, det är Copacabana, men jag behöver inte den. Åh, Gel Illuminator från Makeup Mecca är vansinnigt fin. Oh, I love highlighter. Glossier. Alltså, In The Beautys geni. Den här sticket ifrån Kaja. Magiskt. Om ni inte har testat något från Kaja någon gång, så är den här definitivt en av deras bästa släpp. Så jädrans fin. Vad har vi mer här då? Face, skitre. De här älskar jag ju allihopa. Det är ju så svårt att skiljas från highlighters. Jag kan inte släppa det. Ofra, allihopa får vara kvar. Min favorit är den... Ja, det här är Star Island. Som är en av mina favoriter. Men sen är den här min favorit. Med alla tre. Det är Everglow heter den. Det är tungt att... Eller vad heter det? Att spela in de här hörni. För att batteriet överhettas hela tiden. Men båda de här är från Makeup Store för åka. Jag använder dem aldrig. De här är jättefina men... I won't use them again. Jag gillar de här från Lilla Maskan, de får fan vara kvar. Och den här från Bobbi Brown är också helt galen fin. Jag har liksom inte tid att använda allting och jag vill kunna det. Så they can stay. Jag hoppar direkt över vidare här. De här ifrån Sleek slänger jag nu. De har varit jättetrevliga men de är så gamla nu. Den här också. Vad har vi mer här nu då? Wet n Wild. Behöver jag ha alla kvar? Ja, de är så fina. Och den här från H&M är också jättefin. Jag lägger dem bredvid. Jättefin. Den här fick jag i min collab tillsammans med Johanna Jonsson för några månader sedan, ett år sedan kanske. Så fin. Love that. Highlighter från Beauty Bay, eller Beauty Act, jättefin. Älskar de här flytande också. Använder aldrig den här från Lush. Älskar Physicians Formulas nya. Använder inte den här heller från Max Factor, den är för mörk. Den här från Essence är jättefin men den är alldeles för bulkig, jag orkar inte. Morphe, nej, nej. Den här potten från Make The Make är ju vansinnigt fin. Nu ska jag se här. Men alltså jag använder den verkligen inte. Jag gör inte det. Hur fin den är så gör jag faktiskt inte det. Highlighters från H&M, jättefina. Sau Milani. Den här från Essence gör jag mig också med. Samma sak med Glow Motion ifrån W7. Ska jag se här. Sen har vi mer In The Beauty, Beauty Bay. Den här från Body Shop är ju den bästa sminkprodukten tror jag Body Shop någonsin har haft. Men den var limited edition för 2 jular sedan. And it's not coming back. So you can go. Shein. Lumene kan vi ju göra oss av med också då. Jag ska gå tillbaka och slänga de där Lumene primersen också. För jag har insett att jag pallar inte. Superfin hörni. Det var ju jävligt bra utrensat. Oj oj oj. Om jag får säga det själv. Låt mig visa er. Jag vet inte om ni ser. Ni ser säkert. Jag ser ju inte riktigt när jag sitter här vad ni ser för något. Men. Det är alltså dessa. Det är. Nej. Nu ser ni ännu sämre. Några stycken åkte av, men det är alltså alla de här. Right in the trash. I don't want you anymore. Så låt oss fixa fint och se om det är någonting mer som vi ska slänga ut i dem. Men jag sätter i ordning det fint.
Här hittar jag den lumen är till. Alltså jag är så jävla duktig, kolla vad mycket plats det är här nu. Ärligt talat, Colourpop ska ju fan vara i den här nu när jag tänker efter. Det är ju budget såklart. Och den här är också väldigt billig ifrån Dollface, eller vad heter de? Doll Beauty, förlåt. Så det är, rent krasst skulle jag nog också säga att Annabelle är det också kanske. Det var värst. Stolt över mig själv, ärligt talat, fattar ni vilken stor skillnad det är på den här eller? Den här får vara här på och den här får åka här på. Åh! Här har ju också livet eskalerat om vi säger så. Det här är egentligen rouge men här har hamnat alla flytande produkter i hela världen typ. Så jag tänker, jag börjar lite på rouge, alltså jag öppnar inte ens den här för den här har varit så tung att flytta bort. Superfin blusher från Barry M. Den håller vi. De här från MAC är mina favoriter. Glossgalsen är så fin. Det här är ett så jävla fint budgetrouge. Det är Rosé Puff tror jag den heter. Puff Blush i Alluring Rose. Nästan. Ifrån Max Factor. Den är sjukt fin. Här är ett till från MAC som jag tycker om. Sauern är fin. Den här är ju jättefin California här. Nu ska vi se. Tarte. Alltså jag använder aldrig den här. Jag skiter i Tarte. Jag skiter i Bare Minerals, jag skiter i Pixie. Alltså jag använder aldrig NARS Orgasm, vem gör ens det? Palina Rouge, det är sjukt fint, det får jag kvar. Alldeles för skriket, alltså jag kommer aldrig använda det här. Från Milani. Hourglass, so nice, I will keep you. Och jag gillar också de här jättemycket, de här är väldigt matta och väldigt pigmenterade ifrån NYX, men de är jävligt nice. Och jag gillar också Lykos Rouge här i färgen 03. Jättefin. Här har jag ett helt oanvänt rouge ifrån Beauty Act. Det ger jag bort. Här har jag dock ett använt som jag tycker jättemycket om. Coral Sunset ifrån Essence. Det skiter jag i, eller? Ja. Också den här skiter jag också i från Catrice. Natasha Denona, Lorac och mer Hourglass får också vara kvar. De gör några av mina favoriter. Här har jag mitt favoritrouge i en refill bara. Jag ska köpa den i ett vanligt förpackning. Det är i alla fall Coppertone. Sen har jag... Jag gillar inte de här från Bare Minerals så himla mycket. Jag skiter i dem. Och de här ifrån Physicians Formula är skitna. Som jag hatar den här bulkiga förpackningen. Och det är ju jättesynd. Jag hoppas att de gör om de här snart också. Som de har gjort med highlighterna. De här är trevliga, både Buxom och Wet n Wild. Den här är jättefin från Milani trots att den har den här bulkiga förpackningen. Buxom, Cien slänger vi. Indie Beauty, just den här färgen tycker inte jag om så mycket från Indie Beauty. Det är Jasmine by Terry, så fint. Och den här, de här är väldigt lika varandra, Charlotte Tilbury och by Terry Rochen. Alltså i formulamässigt tycker jag. Inte jätteolika i färgen heller, det här är ju den typen av färg jag verkligen gillar på rouge. Superfina Buxom. Vad har vi här då? Illa Maska, Anastasia, Morphe. De här gillar jag allihopa. Åh nej, det här är ett more som är sönder. De här har jag aldrig använt tror jag. Det här är alltså fyra stycken single rouge. Jag känner mig alltid tvingad att ha det kvar för att jag fått dem. Men jag skiter i de här, ärligt talat. Vem bryr sig? Och ett Illa Maska, det är highlighter och rouge i samma. Och ett särskilt like. Så den får vara kvar. Så ganska mycket där. Jag ska visa er sen hur mycket det var. Jag sätter tillbaka de här bara. Så att jag får mer plats till alla de här krämhistorien här borta.
Så här får det bli tillfälligt, men det är lite för lite rås här i, så de skvalpar runt lite. Så jag lägger bort dem och stoppar över till den här. Så här mycket rensade jag ut, jag vet inte om ni ser här borta. Men det kommer mer. Kan jag lova, älskar ju de här ifrån, det är både highlighter och rås ifrån Milk. Älskade också de flytande råsen ifrån Rare Beauty. Helt vansinnigt pigmenterade dock. De här däremot är inte vansinnigt pigmenterade. Det är NYX senaste serum. Cheeks. Sjukt trevliga. Väldigt lågpigmenterade, kan man bra veta. Två stycken andra ifrån Rare Beauty som är helt galet fina verkligen. Ja, jag gillade verkligen hela Rare Beauty-släppet. Jag hoppas att ni har tittat på den videon. Sen har jag tre stycken färger utav den här blushen. Ja, jag har två stycken. Nu lägger jag upp lite så får jag se lite. Jag tycker väldigt mycket om de här krämprodukterna allihopa, så att jag tror inte att jag kommer att slänga så många, men vi får se. Det här är två stycken utav Hourglass nya rouge. Och det här är min favoritfärg som heter Wonder. Den är helt vansinnig. Absolut magisk alltså. I love it. Sen har jag två stycken här. De här ska inte vara i de här. Jag ska också plocka ut dem ur de här pungarna. De här fick jag ifrån en vän. Det här är highlighter och rouge ifrån Sicily. Och de här har jag bara använt en eller två gånger. Så de här ska jag... Jag kommer lägga de här ihop i rouge-lådan här. Jag tror jag stoppar de här. För att jag kommer att använda dem ihop. De är så jädrans smickrande ihop alltså. Just det. Här i den här lådan. Nu vet inte varför jag började pilla här. Typiskt ADHD. I den här lådan så ligger det massa inte krämprodukter. De ska i den andra lådan. Alla mina Glossier's Cloud Paint, de får 100% vara kvar. De är ju, det är ju, wow, så bra. Den här har jag älskat, gel cushion ifrån Dollface. Älskar tonic gel blush ifrån Illa Maska. De här nya, den här köpte jag när jag var i Stockholm sist. Det är Beach Babe Stick ifrån Nude Stick, fy fan vad bra. Och det är samma sak med de här. Jag älskar de här sticksen ifrån Clarins. Jag har alla tre färger utav den flytande highlighten ifrån Kaja. Och jag tror, jag behöver inte ha alla. Men jag vet inte vilken som är mörkast. Jag kanske ska ta bort den allra mörkaste. Är det Golden Glow eller? Vi ska se. Det är ju inte Pearl as well, det är Golden Glow. Den kanske min vän Josefin gillar nu på sommaren. Jag tar bort Golden Glow då ifrån Kaja-grejen, så kan hon få den. Så jag i alla fall rensar ut någonting. Vad ska jag nu göra utav allt det här kladdet? Det här kommer jag ju kladda överallt. Idiot. De här också skittrevliga flytande råser från Barry M. Väldigt, väldigt billiga. Men väldigt nice. Här har jag tre stycken, fyra stycken stains ifrån Body Shop. Jag tror att jag rensar ut de här. Jag gör det. Alltså jag kommer inte jag använder inte stains så himla ofta. Jag kommer inte använda Body Shops stains speciellt ofta. Det kan jag säga. Men de är helt oöppnade. Så de... Vänta jag med. Här är en till färg i den här Cushion Perfect. Eller gel cushionen. Som jag tycker om. Men jag älskar inte den färgen. Så den kan få gå. Här har jag ett till Glossier. En till Barry M. Det här är ett jävla fint från Milani alltså. Åh, Charlotte Tilbury Highlighter Wand. Den borde ju ligga bland highlighters. Jag ska försöka plutta in dem där sen. Så får vi se. Blush stick från Makeup Mecca. Skitfint. De här, det här är också highlighter och rouge ifrån Make the Make. Och de är jättefina. De delar sig väldigt fort har jag tänkt på. Men de är väldigt, väldigt, nu när jag ändå kladdat med så himla mycket. De är väldigt, väldigt rinniga så här. Men de är fantastiskt fina på huden. Så de här gillar jag jättemycket. De måste jag använda mer. Vad har vi sen då? Jag har ett... rouge eller ett face palett ifrån Tarte som är väldigt trevlig, den ska också få vara kvar. Två stycken rouge ifrån Beauty Bay och ett ifrån Clarins. Här är jag ett ifrån Essence som kan få gå. Den där kan också få gå. Den här flytande highlighten ifrån Beauty Act är trevlig. Jag tror jag får göra som en liten highlighter hylla här borta, för det ska ju faktiskt inte vara i den här lådan. Jag tror jag får göra så. Highlighter, highlighter. Var det något mer highlightet här va? Jag tror det, men jag, jo här, Milk Makeup. De där är ju Duo, de kan få vara bland råsen. Sen har jag ju alla Kajas blush, och de ska ju få vara bland de här blushen.
Och sen har jag då alla Makeup Store Blush. Och de här är sjukt fina. Men jag kan inte behöva alla. Jag gillar inte så jättemycket den här nya formulan. Men det här är ju några av mina favoriter. Det är Sugar Pink, Nut, Seashell, Caramel och Peach. Jag kommer bolla Peach, Caramel och Nut. De här är helt nya. Jag köpte nya när jag slutade och aldrig använt dem. Seashell och Sugar Pink ger jag bort. Och de här tre behåller jag. Sen är det de här tre duosarna som de släppte. Jättetrevliga, men jag behöver inte alla tre kvar. Det känner jag inte. Det här är en, det är Adore. Och sedan, den här gillar jag mest, det är Lovely. Och sedan är det den här. Jag tror jag bara behåller Lovely faktiskt. De andra två can go. Där har jag en till highlighter ifrån Make the Make. Har jag två stycken likadana eller? Shade Copper Bliss Golden Glory. Nej, de släppte kanske tre i den. Highlighter stick eller ifrån, nej det var rouge sticket ifrån B. Den här från Chiglam är en av få grejer från Shein som jag absolut älskar. Jag skulle vilja köpa fler färger av den. Den här lilla penseln kan jag ju slänga. Den kommer inte jag använda från Make the Make. Trevliga och trevliga, den här använder jag aldrig från Bare Minerals. Så den rensar vi ut. De här görs ju tydligen inte längre, H&M's stick. Och den här använder jag heller aldrig. Jag tror inte den här är använd någon gång. Den ser inte använd ut. Jag tror jag bara öppnat den så jag ger bort den också då. Och sen har jag tre stycken matchsticks. Jag har Linen, Yacht, Life och Amber i Fentis. I Fentis matchsticks. Så låt mig bara organisera lite här så ska vi se vad det blir. Jag måste hitta något att torka av mig med också. Det är som natt och dag. Här är alltså då alla mina krämrouge. Jag stoppade också de två krämrougen ifrån MAC där. Och här är mina puder. Och det här är så mycket bättre. I love them. Jag skulle vilja ha någon liten divider här där jag lägger alla de här i tub. För de flyger runt så förbannat. Men alltså det här är så fint. Åh, jag känner mig duktig. Och sen så är det då de här. Nu ska vi se. Som jag kommer att lägga i min highlighterlåda. Men jag tror... Nu ska vi se. Jag tror faktiskt att jag ger bort de här två mörkare highlighterna ifrån Make the Make. Det här är Shimmering Highlighter. Eller om jag bara ska ge bort den allra mörkaste. Hur mörk är mellanfärgen? Nej men du vet, jag kommer inte använda den här. Eller jo, det kanske jag kommer. Nej, det kommer jag inte, Margareta. Snälla. Så jag slänger bort de två gamla. Eller de två mörka menar jag. Men jag behåller den ljusa som är jättefin. Och sen ställer jag de andra på highlighterhyllan. Mm. Och det här är då allting som jag slänger eller ger bort. Och sen är det en hel hög då med helt oöppnade som jag kommer att ge bort till någon. De är ju helt oanvända så de kan jag ge bort på ett lite annat villkor liksom. But this will have to go. Bye. Det här är ju också ett jävla problem. Mitt bronzerhårdande. Det är få saker som jag tycker är så kul att testa som solpuder eller bronzer. Men alltså jag har typ inte rört den här nedre delen sedan vi gjorde förra videon. Och det är länge sedan, men alltså jag, det har bara ökat och ökat och ökat här. Så jag flyttar nog den ena. Det här är då det som är tänkt ska vara budgetsidan liksom. Och det är den andra som är lite mer mixad. Miss A, eller Miss Beauty slänger.
en till, slänger. Balm använder jag aldrig längre, och då menar jag aldrig, så jag slänger den också. Den här däremot tycker jag väldigt mycket om, så den här vill jag ha kvar. Nej, jag vet inte vilket håll jag ska gå. Life's a Beach använder inte heller någonsin i hela mitt liv. Clean ID från Catrice är väldigt härligt. Catrice är väldigt bra. Sun Glow och Bronzelicious. Alltså Bronzelicious, jag har flera bronzers från Makeup Mecca. Jag har fått in 2 stycken i min kollektion bara idag. Som inte är de här grejerna liksom. Så den slänger jag bort också. Honolulu av W7 får åka. De här görs ju som sagt inte längre. Face Sticksen är från H&M. Och de här, den här från She Glam kommer jag inte heller att använda. Så fuck it. Juvia's Place sticket älskar jag. Det är egentligen en foundation, men som jag har köpt i en för mörk färg. Och jag älskar den här som en uppvärmande bronzer. I really love it. Och de här mörkhetsdropparna från Beauty Act får vara kvar. Nu ska vi se här. Den här får vara kvar. Älskar bronzing powderna från Essence. Den här från Isadora är helt vansinnigt bra. Sunclubben älskar. Fan från Beauty Bay. Jättefin. Älskar den här från Morphe. Älskar den här ifrån Physicians Formula. Det är ju en av marknadens bästa. Jag använder aldrig den här ifrån Max Factor heller. Jag gillar formulan, men färgen är off på mig. Den blir inte så bra. Jag tänkte länge vad det var. Sen har jag då alla de här solpudrarna ifrån The Body Shop. Det här är en highlight, jag vet inte varför den ligger här. Och sen är det här den ljusaste. Sen har jag också mellanfärgen som inte ens är öppnad. Och den jag öppnar jag inte. Men jag behåller de här 2, men den här ska till highlighterlådan. Och den här ska vara kvar här i bronzerlådan. Sen har vi CN, det skiter vi. Lumene skiter vi. Indibutin är trevlig, jag har båda dem. Jag behöver inte ha båda de här kvar ifrån Essence. Jag tror att det är den här som är för mörk. Den här är inte heller använd någon gång. Det var väl för att den här färgen var bra, antar jag. Den ger jag bort. Citybronzen ifrån Maybelline är så jävla bra, men den här börjar bli gammal som gouten. Tur att bronzers så inte blir gamla på det sättet. Contouring duon från Essence är också jättebra, men alltså jag orkar inte, jag har kommit till den delen, jag orkar inte ha massa skit som jag inte kommer använda. Så här rök ju faktiskt en hel del, och det är jag väldigt glad över. Det kommer ju fyllas på här för att jag har massa budget i den här andra lådan. Men det är ändå hälften här som vi slänger i papperskorgen liksom. It's nice, I like it. Sen har vi då den här besten då. Det är de här Zara grejerna. Jag gjorde en fullt face, eller jag köpte allt från Zaras lansering nu när Zara släppte smink. Ja. Jag vet inte. Nej, fuck it. Inte ha dem kvar. Make the Makes bronzer när jag väl hittade en bra färg var ju bra. Älskar Huda Beautys krämbronzer. Älskar Fenty Beautys krämbronzer. Super, super trevlig. Jag vill köpa fler färger den här. Älskar Charlotte Tilbury's bronzer. Jag har köpt den här precis. Nu ska vi se här. Jag har haft Fair tidigare. Som ni ser här. Och nu har jag köpt den lite mörkare så att den kan matcha mig lite bättre. De var skitdyra men totally worth it. Sen Size. Oj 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 vad fin. Asså vad fin. Jag vet inte varför jag har den här lilla jävla svampen i. Älskar, älskar, älskar. Fuck you. Det här har de ju gjort en ny. Nu slängde jag något i marken. Jag vet inte vad det var. Jag tror att det var Jouer's bronzer. Jag hoppas inte den gick sönder för den älskar jag. Chanel har gjort om sin bronzer. Och det här är den gamla Soleil Tanner Chanel. Och det här är Le Beige. Och jag kommer slänga bort den gamla nu för den är så gammal. Face slänger jag bort. Duo Shading Smog. I don't ever use you anymore. Den är bra men jag orkar inte. Flytande bronzen är från NARS. Den görs ju inte längre. Så jag kommer faktiskt att slänga den här nu. Den börjar bli lite gammal. Det här är min absolut favorit flytande bronzer, punkt. Doesn't matter, men den görs inte längre och jag vet inte varför. Makes me really sad. Men den är skitbra, men den börjar bli gammal ändå, så fuck it. Krämbronzer från Makeup Mecca, skitbra. Säljs tyvärr bara i en färg, jag vet inte varför, men så jävla fin. Glowish bronzen, så bra. Nya Hoola Glow, som är en lystrig variant av... Det här var Hoola Light. Jag har en Hoola, en vanlig Hoola här någonstans också. Men sjukt, sjukt bra. Sjukt fin. Bronzing Jelly från Sensai. Really like. Det kommer ett fullt ansikte med Sensai snart.
min absolut favorit mest använda bronzer, i alla fall 2021, antagligen också 2020, är Milk Makeups Matte Bronzer Stick. Alltså den ser så jävla vidrig ut, men jag älskar den. Make the Makes flytande bronzer var okej, men jag hivar iväg den. Den här däremot, I really like. Det här är ett bronsserum. Så egentligen ska nog tanken vara att det här är mer av ett serum, men den här är så fin som bronzer. So I'm using that. Kevin Aucoin's Sculpting får ju såklart vara kvar. De här från Färg slänger jag ur. Jag kontorar typ inte, så att det inte är värt att ha så många sådana kvar. Sau var ju faktiskt helt okej. Charlotte Tilbury Filmstar Duo. Oh my god. I love it. I will keep it. Palinas, alltså jag vet inte. Nej. Jag kommer inte. Den här var så jävla fin. Den var limited edition, men jag älskar den. Och så har jag Gimme Sunny från MAC. Som jag nu slängde i marken. Jag hoppas inte du gick sönder. Gobi i 100 varianter. Compact Powder Bronzer. Nej, jag skiter i de här från Makeup Store. Men Gobierna får vara kvar, för de är ju livet. Kaja Bronzer får ju vara kvar. Fenty's Puder var... OK, jag gillar krämbronsen mycket mycket bättre från Fenty. Om ni står och velar, så tycker jag mycket bättre om krämvarianten. Så då tycker jag definitivt att ni ska kika in på den istället. Men den är inte dålig, det finns bara bättre bronzers för pengen, men jag gillar den. Smashbox, jag tror inte att den här görs heller längre, men den är så jävla fin, den får vara kvar. Här har vi mer Makeup Store, vad fan är du för något då? Fair Duo, bli, jag orkar inte. NARS Laguna Bronzer. Bobbi Brown. Den här har jag typ glömt bort också. Jag vet inte varför jag envisat med att glömma bort Bobbi Brown så himla mycket. Men jag gör det. Doesn't matter. Och sen har jag min favorit Marc Jacobs bronzer. Marc Jacobs har ju försvunnit. Vi vet inte om de kommer tillbaka eller inte. Men den här, jag önskar att jag hade köpt 5 backups. Det här är min absoluta favorit bronzer någonsin. Never changing. Och sen har jag 2 stycken bronzers, eller bronzer och en facepalett från Tom Ford, som kostade liksom 1500 spänn styck typ. Nej, men 1300 spänn styck. Så I ain't throwing that away. Och jag ska lägga i ordning dem, men så här mycket måste jag slänga i papperskorgen först. Först är det den här högen. Wow. Sen är det den här högen. Wow. Sen är det de här. Och den här. Och den här. Hej då! Kommer ni ihåg hur de här såg ut för 2 minuter sedan? Eller för 10 minuter sedan? Holy shit, men det här blir perfekt. Fy fan vad skönt att få så här mycket bronzers borta, alltså. Du vet, man hinner inte använda allting som man tycker om då. Och det är så jävla tråkigt. So this feels really good! Alltså ni ska se, jag har typ fyllt en hel flyttkartong snart med skräp. I'm excited! Och med det sagt så avslutar vi del nummer 2 utav det här Rensa smink med mig. Del 3 kommer när som helst. Glöm inte bort att tävla om ni inte redan gör det. Alla regler för tävlingen finns i del nummer 1. Tack för att ni kikar. Vi syns igen alldeles strax. Bye!